Tänk er att springa 1,5 maraton och sen 3 Vansbrosimningar på det. Där har ni swimrun-tävlingen Ö till Ö i Stockholms skärgård. Där du ska ta dig från Sandhamn till Utö. Och en av dem som antagit den här utmaningen är Petter som 10 år tillbaka tror jag det är ungefär har träning och utmaningar i blodet. Jag säger välkommen till Petter då förstås och Mikael Emmel också som är grundare av den här Ö till Ö-tävlingen. Ja, alltså Petter, är du galen? Nej, bara... 1,5 maraton och 3 Vansbrosimningar på det. Nej, jag är passionerad tror jag, i det här. Jag tycker det är kul. Jag tycker att träning är väldigt roligt, men jag tror att för att tycka att det är kul så vill jag prova nya grejer hela tiden. Och den här grejen här känner jag väl någonstans också att jag landade väldigt rätt i. För att jag har alltid gillat löpning, men sen när jag kopplar på simning så blev det väldigt roligt. Ja, för du har varit här tidigare hos mig och berättat om bland annat New York Marathon och sådär som du sprang. Och, det känns som att du verkligen brinner för det här. Och röra sig. Och ja, men det här jag tror att det är som mycket och de gör med att det är en de bjuder ju på en naturupplevelse också och ett äventyr. Det är ju ett äventyr att ta sig från punkt A till punkt B. Hinner man ta del av det vackra då samtidigt som man sliter för livet eller på sig? Jo, det gör man. Ja. Det är ju. Ja, vi ser lite bilder här, Micke. Det här är bilder från ett annat swimrun du gjorde, Petter. Och det som jag tycker är intressant, Micke, för det här är ju en partävling egentligen. Alltså, ja, just det. Man kan hjälpa varandra. Man har ni ser där, Petter, och jag vet inte vem du kämpar med där, Petter, men du har ett rep mellan det, så ni hjälper varandra. Alltså, man, swimrun går ju ut på det, att du tävlar i par. Och det är ju lite syftet att man delar upplevelsen med någon annan. Och det som Petter pratar om, det här med passion, det är ju så otroligt viktigt. För att det är ju det som är drivkraften. Det är ju det som driver dig framåt. Mm. Och utsätta sig för tävlingar så som Engadin Swimrun, men framförallt för som är Ö, där det är 65 km löpning över 26 öar. Och det är 10 km simning mellan öarna. Så att det krävs liksom lite mer än bara fysik. Det krävs väldigt mycket hjärta och fokus för att göra det också. Så det är alltså att man springer på någon ö och sen ner i vattnet och så simmar man till nästa ö och så fortsätter man så där. Hur lång tid tar det ungefär att göra det där då? Jag vet inte. You tell me. Jag tror att om jag klarar det och min kropp håller ihop och så här så skulle jag nog gissa på att jag och min partner som jag ska göra det med som heter Joje. Jag tror att han har gjort det tidigare och är liksom duktig löpare och simmare. Men jag tror att 13 timmar, 14 kanske. Jag tror vi gör på 12. Ja. För att Petter och Marre som han tävlade då med på Engadin, de kom dit och Petter har ju aldrig, han är ju artist och nu är han atlet. För att han visade verkligen i Engadin, där var det 16:e plats kom de på av 100 deltagande lag. Och det är ju inte fy skam. Så det är det verkligen inte, Petter. Jag tror att ni kommer göra på 12 timmar. Men sen, om med ett stort ord. Men Micke, jag tänker också på det här med, jag cyklade själv cykelvasan här för några veckor sedan. Jag tyckte det var jätteroligt, 9,5 mil i skogen och så här. Men det är walk in the park jämfört med det här. Men just det, den här typen av lopp, kan man säga att det finns en, jag ska inte säga risk, men att man hittar på mer allt extrema saker för att det finns mycket som är gjort redan, förstår du menar? Alltså att man, vad kan man hitta på härnäst som låter galna än det andra? Alltså hur, ja, det går nog inte att göra längre och svårare än att göra. För att det är ungefär vad du klarar av under de 14 timmar dagsljus som finns. Mm. Sen så är det ju självklart att vi försöker ju alla utmana oss själva i att ta ett steg längre. Och det gör alla människor i samhället som vill någonting. De tar ju ett steg längre varje dag på det de försöker göra. Och det är klart att folk springer fortare, folk simmar längre, folk cyklar längre. Mm. Det är en del av vår naturliga utveckling, tror jag. Mm. Och vi lever i en tid där vi lever i en sån otroligt anpassad vardag med digital uppkoppling överallt. Så det blir ju som en ventil att komma ut och fly i den här naturen där du kan bara vara ett med naturen. Och delar bästa med någon tiden, annan. Telefonen är inte på. Liksom. Nej, precis. Men för mig tror jag att det handlar väldigt mycket också om att jag växte upp i ett fantastiskt trevligt hem. Men sport var ingenting som man prioriterade där. Och därför tror jag att det känns väldigt mycket för mig att jag tar igen det just nu på senare år. Jag lever med en person som också är väldigt aktiv. Vilket gör att jag har en aktiv vardag. Sen jag tävlar inte med någonting. Jag försöker hela tiden testa mina egna gränser, se hur mycket jag klarar av. Och vi är ju självklart svinstolt över mig själv när jag lyckas göra någonting. Men jag vet att du vänder dig mot, för vi pratade om det lite här innan. Så innan du skulle komma in, jag sa det att är det här, och den här frågan har du säkert fått 100 gånger också, om det här är en slags 40-årskris och så vidare. Jag menar att det är det, men jag tänkte på när jag cyklade det här loppet
Cykelvasan. Det var inte många människor under 35 år. Utan det är, och varför är det då så att det lockar sig? Varför är just den här åldern, 35, 40, 45, varför, vad händer med oss då? Jag tror att jag faktiskt inte hade orkat springa så här när jag var 30. Jag känner mig mycket starkare nu. Och jag tror inte för mig att det handlar om någon sån grej. Jag tror jag hade min 40-årskris när jag var 30. Mm. Och jag tror också att det handlar om att du behöver den mentala styrkan för att kunna utsätta din kropp under så lång tid. Det är ingenting. Alltså, vi har haft deltagare som har varit med som var mycket yngre. Mm. Och de kommer ju upp chockade ur första simningarna. Mm. Och de klarar inte mentalt att hålla ihop för att det är så otroligt långt. Mm. När går tävlingen förresten? På måndag morgon. På måndag morgon. Sex, 10 minuter över 6 så är vi i vattnet. Ja, 10 över 6 ja. Är ni i vattnet. Då är det 10 grader. Lycka till, lycka till. Ja. Och vi har... Petter, bara väldigt kort. Helt annat ämne. Ja. I nyheterna har det handlat mycket om att Brasse Brännström har gått bort. Ni är artister båda två. Hur är ni i relation till honom? Jag växte upp med honom som många som är födda på 70-talet och med allt från Myror programmen till, men framförallt så han finns väldigt mycket kvar hos mig med en skiva som jag har på vinyl som jag och mina barn brukar lyssna på somrarna som heter Varning för barn. Mm. Ja. Som är fantastisk. Det finns en väldigt rolig svordomsvisan där. Men hela den skivan är liksom återkommande för mig hela tiden. Det är svintråkigt att man märker nu att det är en hel generation av allt från musiker till skådespelare till kulturmänniskor som försvinner. Mm. Det är jättetråkigt. Tack för att ni kom hit och lycka till med loppet på måndag.